I morgon trøllavæður og omman tunja føtum. Trøllaungen færen til Grønlands ved kolområden, så nu teipa I pura ensamall. Men omman, hon ikke roaleis, så nu hever hon avgjørt at hon og trøllavæður skulle fære at vitja Nosa. Oj, oj, oj. Åh, passa på. Oj. Oj, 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 oj. Vad är cyklarna? Hållås! Vad ska du göra nu? Rasare! Vad rasar du? Rasarabater! Det tar du. Kom! Mamma, är du inte? Omma dover! Är du säker? Omma dover, kom! Okej. Hej, pappa! Hej! Ja? Vi slår här runt på scenen. Ja. Nej, det går inte för båt. Höj runt på scenen. 100 kronor. Och onka likt 42 till 142. Så nice.
Go, en een boot. Ja, dan moeten we ergens zoeken, hè. Leid aan om aan daar. Mamma! Kom, han är kred. Det är så farligt, mamma! Ja, jag tar det. Det är jävla farligt! Kom. Nej, jag tar inte. Oj. Upp. Det är oj! Mamma, jag tar inte! Ja, boja. Omma dover. Då är allt, men det kommer att gröja baten. Omma lämnar då bara. Okej. Det är så bra. Lause! Finna ankas, Janne! Så kan jag hamna här. Ja. Inte korsväg. Vi klappar så bra. Vi är glada nu. Vi har tango. För vi älskar rock'n'roll over the Mamma! Ja, gammel. Vi finner ankan i Nelson. Michael. Nej. Han är väck, han. Michael. Ja, kan du då? Först då baten där inne. Jag är så jump. Skulle vi prova att... Kom spela baten. Här var du sa Nelsa. Till Grönland. Om man går så släpper man det Grönlands. Om man får efter honom. Omma Vi tackar flickvaren. Jag kör till havnen, mamma. Kom. Ja, hallo, ja, det, ja. Ja. Hæ? Stjålen?
Jeg rasser det. Hvor er han? Hvor rasser kjølen? Hvor sitter kjølen? Trødd! Trøttle? Ja, er det sant, jeg er bare her. Ja, jeg skal få om å være i Kanada. Ta ned vi om her. Ja, putt, jeg skal i orden da. Alarm! Total alarm! Hej! Kom on! Kom on til her! Hallo! Kom an, alle politistene! Hva satt jeg med deg? Kom her! Kom her! Kom nu! Jeg må penke så trøttene kom! Kom! Det er som en politi! Kom! Kom! Amma er skyldig da! Amma så lokker jeg meg! Amma! Hjelp meg, Amma! Oi. Hva er Amman? Amman er i besjekken og det. Takk om med reisende! Boja, kom!
Kom op! Bara vi! Jeg har det størst. Jeg mener det, jeg har det størst. Slæk! Fengaver! Og jeg hadde fengt til Østova. Ja! Ja, nu har vi fengat bäget väg. Ja! Vi lander Bara bare. inne. Frambilen i Ottomar. Ja. Komma till bara vi akter. Ja, nej. Vi lander bare da. Vi bare lander da. Det är inte lov att stjäla. Ja, men om man sätter det ordentligt, vi går läna da. Ja, men man måste spyrja ören. Annars spurte du ikke. Jo. Vad spurte du? Om kan till lumpa. Ja, Och i okej. fängsel. Fangsen. Ja. Vad man äta? Ja. Nu kommer där. Och så gör vi motstånd till sig. Oj. Mamma! Kom igen! Boja! Ja. Nej! Jo, det här var inte. Det var stjålet. Au! Fattigt där! Au! Ja, och du? Ja, men jag gör det om alla. Det var omma. Det har inte gjort! Jo, det här var det. Jättanrich. Nu kunde det bli så pen. Ja, men Ja, för bestämmande, va? Och ska se det här atletöjna. Bantigt där. Och vad helt politimästare från Brasil här. Han är den bästa. Ja! Omma, vad är det du gjort? det skal gänga. Har du inte mina vänner? Björna slipper ut att hålla det till amma doer. Ja, men om man går och ser man går så vill jag vara utan att det. Ja. Politiet! Vi tar det till jävla fitter. Jaha, tack. Kunde vi så släppa ut? Nej! Nej, inte med omma. Inte rapa. Huxa, omma, huxa. Hick. Nu har vi det. Hick. Är han såna nu? Anriker. Oj, ja, där. Oj, liknande, ja. Oj, ja. Omma vaknar för en chock. Fyra bakom att dansa rock i natt. Rock. Vi dansar rock i natt.
alla natt. Affe sier nu det nok, tog mi øya dansa rock, rock, rock. Vi danser rock, rock, rock. Rock i natt, alla natt. Vaknar för och chock. Fyra på gå med dansa rock. Vi dansar rock i natt. Rock, rock, rock. Vi dansar rock i natt. Alla natt. Och vi också kör. Åh, pojkaren till land! Nej. Kom, Nej, Amma, det är farligt. Det är farligt, Amma. Mamma vaknar för och chock. Fyra på gå med dansa rock. Vi dansar rock i natt. Rock, rock, rock. Vi dansar rock i natt. Alla natt. Affe sier nu det nok. Vi tog mig i chatt. Kolla sen, nu har vi ordnat här. Ja. Oh, ja. I ro. Okej. Oj. Kom. Upp. Inte farligt. Amma dår, klar vi? Ja, så kollar vi. In de cockpit, kom! Och pojkaren, hämta mig då! Här är det! Så Lars! Gå! Tog späntchen, då? Nej, inte människan. Vad? Jamma, du har vettlöst. Är det näck för farligt, Amma? Oj. Kan du äta knöttan och din? Jag ser! Det var inte ordentligt. Jag står ju inte där, vet du. Vi moas det här för att nu ser ensamma. Oj, Amma. Du står ju bara. Oj, utan alltså. Färd nu oss där. Ja, nu är vi kvar. Oj, det är ett dåligt kytcha. Inte. Ja, men kvar spätligen, inte kört. Nej, vi kan inte kört. Färdas det nu, Amma? Ja, det är högt kört. Det är inte farligt. Du tog ordentligt väl av Nickva. Hämta dig stä.
Jo, jag tycker att det är allt det här. Hej, börja. Vad är det här? Oj, ja, det är inte vad så. Ja, det är spas. Kan jag trusta öknar? Ja, trusspela visst. Trusta han här. Oj, jättarna, kan du? Du har sig med detta nya då. Kan du vara motoren där? Kan jag få trusta? Kan du göra det nu, mamma? Det blinkar allt. Börja. Oj, jättar. Jag trustar hans rätt. Jag trusspela. Nu rör det mamma. Hej, kan du? Ja. Ska du få göra om med kaffe? Jag ska väl ta kaffe. Och det är krutstärst kaffe som det blir här. Knutstörst. Och nekva sukomålar. Mamma, du kommer ju. Oj. Oj, det är kaffe. Sockerbollar. Ja. Oj, de händer i kväver nu. Ja, jag snackar nu. Nu räddar din kväver i räger nu. Jag förstår ju om nu. Goda att läckor din går väck nu. Så att jag också nu då, först då. Ja, det är alls i grundrölla. Jag måste lägga på oss lite fra i. Ja, det är stått lite där. Så får du väl där. Och så är det där, och det där. Du ser nosa. Du ser nosa, oi! Nosa!
Her nu. Är du med, Jomma? Rastan fisk och gatna tolv. Hej! Det knackar, Jomma. Ja. Har du sett Nosa? Appe moina säger, min viner vars du kväll. Om man du nå dover ser av alla tjera natt. Ta bästa Tommatje, rastan fisk och gatna tolv. Ta bästa Tommatje, rastan fisk och gatna tolv. Snart kommer prinsar som deras hand och mojn. Kändar och kommer men ingen bäckar smoj. Kommer väger tjejer och ånglingar men tid. Han värmar konga dötter vill det bästa vara fri. Hej, är du så Nosa? Ja. Kvar. Her nu. Oj, talet. Oj, ja, Nosa. Nu skott då. Ja. Oj. Nosa! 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 Oj, om jag finner om... Nej, alltså jag vet inte kan jag. Jag vill inte här, Robba! Hade er Ja, han! det är Nosa. Oj. Pojkar nu. Kom och hämta mig! Hade er han! Ja. Vi har vunnit Nosa! Oj. Åh, Nosa, oj, han är i fyran, oj. Uppsala! Hallå, Nosa! Oj. Jag är så glad. Oj, det var dåligt att finna. Oj. Årskelinker. Alltså. Vi har långt alla ställen i efter där. Alltså. Oj. Mer Nosa. Om han är storlös det. Oj, om man är uppe. Man kan ju bli av i högt där uppe.
Dekron! Hej! Jeg vil på paddlen på en av veien, kom. Vi skulle være på paddlen nu. Kom! Jeff Ommen Amos. Oj, tusind tak, Rasmus. Det kan jeg godt lide. Nu skal jeg høre den sige et eller andet. Lyt nu. Som den er dejlig. Skal jeg prøve at høre den synge? Ja, øjeblik. Du skal spille. Jeg spiller. Ja, dejlig baby. Gush. Som häver gåan klang. Jag kommer göra nej och klappa ved. Några händer upp. Vad är det där upp? Shubidubi, shubidua. Och så klappar vi. Klappar vi, shubidubi, shubidua. Ta en lugn och fest. Rock'n'roll är bäst. Shubidubi, shubidua. Hej, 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 hej. Hej, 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 hej. Hej, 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 hej. Hej, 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 hej.
Ja!